Analysen finns på den här jorden. Vi härstammar från 200 människor som lämnade Afrika för cirka 60 000 år sedan. Och Homo sapiens, vi människor, vi är starka och har överlevt just för att vi har samarbetat och hittat gemensamma intressen. Så har det varit hela tiden. Nu har ni kommit till ett nytt land, men ni ska veta det att 95% av allt ni redan har lärt er gäller också det här landet. Det skiljer på 5%. Koder, förstå vissa saker som ni kommer lära er oerhört snabbt. Ni har två fördelar när ni kommer till det här landet. Ni har en annan bakgrund. Ni har kontakt med en annan kultur. Och en globaliserad värld, när det handlar om kultur, politik och handel, så har ni med er en enorm fördel och möjligheter. Fördjupa er språkkunskap med ett gamla språk. Lär nya språk, även skriftligt. Och ta för er på olika sätt. Förstå att ni har mycket att bidra med i det här landet. Det här landet håller på att förgubbas och förgummas. Det är alldeles för många äldre. Ni är ett fantastiskt tillskott. Ta vara på den chansen.